Nu är det äntligen dags att börja polera. Och bara för att det är sagt då, så polera, det är inte, det här är säkert många som redan vet, men det är inte att man lägger på något medel eller någonting på ytan, utan när man polerar, det är en finare form av slipning. Alltså vi slipar bort gammal oxiderad gelcoat för att få upp en fräsch och slät yta. Och när vi börjar då, så om vi har tvättat båten innan, så är det så att den är blöt. Helst vill man ha tvättat båten och sen komma tillbaka någon dag senare när den är helt torr. Men om det är så att man får tvätta båten och sen vill komma igång och polera direkt, då vill man att båten ska vara helt torr. För annars så funkar inte polermedlen alls lika bra. Så har man då en torkduk som här och går och torkar båten helt så den är helt torr, så är det bara att polera sen. Men i alla fall, så innan vi ska börja polera nu då, så går vi alltid ett varv runt båten och kollar för att hitta det mest oxiderade stället. Och varför vi gör det? Jo, det är för att om vi bara tittar på, säg här då, som styrbordssidan direkt, då kan det här vara skuggsidan då. Alltså den sidan i hemmahamnen där solen inte ligger på. Så den kan vara jättefräsch. Medan om vi går bort och tittar på babordssidan där solen har legat på hela säsongen eller hela sommaren, då är den superoxiderad. Så då tar vi ett varv och kikar och går och ser hur det ser ut. Så efter att ha gått ett varv runt båten då, så tycker jag att den här ytan är den ytan som är mest oxiderad då, där vi kör den här testrutan. Och tanken med den här testrutan då, det är ju då att här testar vi den processen eller de polerstegen som vi tror ska funka på hela båten. För att då polerar vi den här ytan, torkar av och kollar, och ser vi och tycker det här är tillräckligt bra, då vet vi att okej, på det värsta stället så funkar det här. Då kommer det funka på resten av båten. Så det är bara att jobba vidare runt båten. När vi ska köra igång på testrutan här då. Jag tror inte det här kommer funka, men mest bara för att visa. Då tänker jag, då kör vi med rubbingtrissa och rubbing. Och då, tips när du sätter på en polertrissa på den här cardboardplattan eller bottenplattan. Då är det viktigt att se till att den är så centrerad som möjligt. För är den inte centrerad, då kommer det bli obalans i maskinen och det kommer skaka mer. Sen när du kör med polermedlet, så alltid, i alla fall i början av dagen, så vill man gärna skaka på medlet. Det som händer annars, det är då att polerkonen hamnar i botten på flaskan. Och då om du tar den direkt och trycker på medel på trissan, då är ju polerkonen högst upp och sen resten av medlet här i botten som du då använder. Och då fungerar inte polermedlet alls lika bra. Så att det är ingenting man behöver göra varje gång man applicerar medel, men i alla fall början på dagen och se till att skaka ordentligt. Och sen kan det vara bra också när man polerar, se till att ha ett par hörselskydd, för det låter en hel del. Så skaka flaskan här då. Och sen när vi kör med polermedel på en sån här frioscillerande maskin, då brukar vi ha ungefär 3-4 ärtstora droppar på en yta som är ungefär en halv meter gånger en halv meter. Nu kommer det bli lite mindre här då, för det är ganska oxiderat och repigt här. Så kör vi igång. Så nu då, när jag drar på medlet, så är det viktigt att se till att smeta ut medlet över ytan. För att det som jag sa i föregående film där med när du polerar och med rubbingen och polishen, att den bryts ner. Om jag tar allt medel och sätter direkt här och börjar polera, då när jag har polerat över ytan och är här nere, då har ju medlet hunnit brytas ner. Medan om jag istället smetar ut det ordentligt över ytan, då kommer det bli jämnt resultat och har brutits ner lika mycket överallt. Och sen också, när jag polerar nu, så när vi kör med frioscillerande maskiner, så brukar jag köra på, eller vi brukar köra på 4 av 6 på det här hastighetsreglaget. Det är ungefär 4000 varv per minut. Och sen då när jag polerar, så är det viktigt att inte gå alldeles för fort över ytan, för då polerar man ingenting, utan man ser till att ta det lugnt och metodiskt, sakta över ytan. Och då jobbar vi ett zigzag-mönster, så jag kommer gå horisontellt över ytan fram och tillbaka. Sen vertikalt över ytan, fram och tillbaka. Och sen en sista gång horisontellt över ytan. Och sen sista då tipset är att se till att man överlappar hela tiden när du kör zigzag-mönstret. Så att du inte går första vändan och sen andra vändan liksom kant i kant med trissan. Utan man överlappar ungefär 50% varje gång för att få se till att täcka ytan. Nu kör jag igång. Testpolerar. Så efter att ha testpolerat här och kollat, så det ser ju ganska bra ut. Så att jag tror på de flesta ställena så kommer det nog räcka med rubbing och sen polishen då på det här mörkblå. Men på sina ställen så kommer vi nog behöva våtslipa, men det kommer vi visa i en annan film. Och sen som ni ser på polertrissan att den har blivit blå. Det här är ju helt normalt. Det visar ju bara att vi har
slipat av gammal hjälkot här från båten som har fastnat på trissan. Så det visar ju bara att rubbringen och polertrissan gör sitt jobb. En bra sak att veta också som jag höll på att glömma, det är ju då med trycket, hur hårt man ska trycka med polermaskinen. För att det får vi mycket frågor om. När vi lär ut hur man ska polera, då brukar vi säga att om 10 är att du trycker liksom så hårt du kan så att du inte orkar mer, då skulle vi säga att ungefär 4 av 10 är ett bra tryck. Så att det är ändå stabilt, ordentligt tryck, men samtidigt inte för hårt så att du ändå kan stå och polera i någon timme i sträck. För det tar ofta en hel del tid att polera en båt. Innan vi drar igång och polera så behöver vi förbereda lite. Vi behöver maskera några känsliga ytor. Framförallt bottenfärgen här. Både för att vi inte ska råka polera ner i den och göra tråkiga märken på bottenfärgen om den är nymålad. Annars, så om den är gammal, så kan vi råka få upp rester av bottenfärgen, flagnor, som fastnar i polertrissan och gör reper. Det vill vi inte. Den ska maskeras. Även relingslisten, framförallt ovansidan. För att om man polerar ovanför relingslisten så kan trissan och maskinen dunka ner i den, göra tråkiga märken. Det vill vi inte. Sen har vi till exempel såna här genomföringar, om det är rostfritt eller plast. Vi brukar sällan maskera de här, för att är det till exempel rostfritt, då är det snarare bara positivt att polera över lite för att de blir lite glansigare och schysstare. Så de brukar vi skippa. Och sen nu är ju den här båten ganska oxiderad och framförallt blå rand här uppe, så det är lätt att se vad man har polerat. Men är den vit båten och den är ganska fräsch, då kan det vara schysst att sätta upp 2 maskeringstejpsbitar. Då när man har polerat, då ser man, okej, nu har vi polerat här. Sen flyttar vi över den till nästa och polerar vidare, så man hela tiden håller koll på vad man har polerat och inte. Och snart är vi redo att börja polera här. Och när vi börjar polera så vi brukar alltid köra friborden först. Och eftersom den här båten är ganska lätt att komma åt från marken, så vill man gärna ta den här biten ovanför relingslisten. Men även försöka ta så mycket av hytten som möjligt från marken. För det är betydligt svårare att ta när man är uppe på båten. Men som sagt, vi har hittat några ställen nu där vi ska börja våtslipa. Så i nästa film så visar vi hur vi våtslipar.